Sådär. Nu är inspelningen igång. Jag ser att vi har väldigt många gäster, det vill säga sådana som heter gäster. Och om ni vill heta någonting mer konstruktivt än det så kan ni faktiskt ändra ert namn i mötet. Och då går ni upp på den här deltagarlistan, attendee list, som finns till höger. Och så längst ute till höger så finns det en liten ikon. Och får man musen över det så är det podd. Klickar ni på den så finns det Edit My Info. Och där kan ni byta namn till vad ni vill heta här. Ta chansen och heta något kul. Eller vad ni brukar heta. För det blir ändå så att vi interagerar med varandra. Det är trevligt att interagera med någon som heter någonting. Så, vad bra. Nu är klockan 11.30 till och med 11.31. Så det är hög tid att starta. Vi brukar försöka hålla tiden på de här mötena. Eftersom vi har lunchwebinarier så vet vi att tiden är knapp. Man har avsatt en timme när man har smitit ifrån. Så då får vi förhålla oss till det. Jättevälkomna till höstens första webbinarie i SSMV-serien. Den här gången är open data, öppna data, tillgängliga data. Det har vi inte pratat om förut så mycket. Lars har varit med tidigare, Lars Lundqvist från Riksantikvarieämbetet. Och har nämnt det och pratat lite om det. Men nu får vi gräva lite djupare, vilket är jättespännande. Och någonting som berör rätt många av våra organisationer, åtminstone de myndigheterna, myndighetsvärlden. Lars, jättevälkommen. Tack så mycket. Jättekul att få komma tillbaka hit. Det är väl drygt ett halvår sedan tror jag. Pratade lite grann tror jag om vad som händer när man lägger ut data och så vidare. Nu ska jag se om jag får igång min presentation här. Ja, det kommer du få göra, men jag ska bara byta till den. Så ska vi se. Där. Se. Här har du din presentation. Nu ska vi se så att den ligger där den ska. Så där ja. Är det din första bild du är inne på nu? Det är det inte va? Jag kan nog fixa det här va? Så. Ja, precis. Så. Bra, bra. Ja, men varsågod Lars. Det är lika bra att du kör. Och sen så tar vi, ni ställer frågor under tiden i chatten. Jag plockar upp de frågorna. Tar hand om dem och så ställer de till Lars när han tycker det är lagom, förmodligen efter hans presentation. Men använd chatten så mycket ni kan och så försöker vi hålla koll på den. Så ses vi om en stund när Lars är färdig med sin presentation. Lycka till Lars! Tack så mycket. Som sagt var, tack Bengt för att jag fick komma tillbaka hit och prata igen. Som sagt var, jag pratade lite grann om öppna data förra gången och ska prata om lite andra saker. Jag ska först och främst säga att jag jobbar på Riksantikvarieämbetet. Jag har jobbat här jättelänge, mestadels som arkeolog faktiskt. Så att, jag är inte tekniker eller något sånt överhuvudtaget. Utan jag jobbar med verksamhet och verksamhetsutveckling. Och det gäller kulturmiljövården i stort då. Inte bara arkeologi utan byggnadsvårdsfrågor, landskapsvårdsfrågor. Med inriktning då på just nu då länkar, öppna data och utveckling av e-tjänster. Och framförallt kärnan i det som jag och mitt gäng jobbar med då är att försöka utnyttja webbens möjligheter i största möjliga mån då. Så att det är väldigt kort om mig och jag finns på Twitter bland annat och ni kommer få min e-postadress om ni vill ta direktkontakt vid något tillfälle. Som sagt, förra gången pratade vi lite grann om kvalitet och kreativitet då, vad som kan hända när man lägger ut saker och ting på webben och släpper kontroll över den. Och jag tror temat, eller namnet på den presentationen var i samtal med medborgarna. Och det här är i viss mån då en sorts fortsättning på den presentationen. Då fokuserar vi lite mer på öppenhet och öppna data och här kommer vi prata lite mer om länkade data istället då. Och om man ska kicka off lite grann här då så kan man väl säga så här då att en av utgångspunkterna som vi resonerar kring på ämbetet är att de flesta duktiga människorna och de absolut allra smartaste människorna jobbar inte på Riksantikvarieämbetet utan jobbar någon annanstans då. Och en av idéerna då är att se till att de smarta människorna får tillgång till vår information istället för att vi ska tro att vi kan göra de allra smartaste och bästa sakerna.
Så att, att nå ut med information till vår egen webb, det är liksom inte det bästa sättet att lösa vårt uppdrag på då. Utan vi tänker mer i termer av att som offentlig aktör, en offentlig organisation, en myndighet då, att vi mer jobbar med att tillföra informationen till en sorts digital kulturarvsanvändning. Där informationen då, eftersom ni ägs av alla medborgarna då, så ska den också vara enkel och fri, eller möjlig att vidareutnyttja för alla då. Och även bearbeta den på olika sätt, så långt som det är möjligt då. Och ett sätt att ta det vidare då och få ihop den här informationen som blir väldigt stor och omfattande då, så tänker jag att man jobbar då med sån teknik och sådana metoder som man förknippar med den semantiska webben då. Och det är det jag ska prata lite mer om idag utifrån ett verksamhetsperspektiv då. Man snabbt ska ta några fördelar som man ibland tar när man resonerar kring länkade data. Det är ju att alla de här objekten som finns i olika databaser kan få ett samband genom att de länkas ihop då. Den möjliggör ju också mer komplicerade frågor. Man kan ställa mycket mer komplicerade frågor till materialet. Alltså om man tänker sig det engelska begreppen search och query. De flesta e-tjänster de klarar av sök. Men vi tänker oss att man ska kunna ställa mer komplicerade frågor till ett material. Och det är oavsett då om man är forskare eller en 10-åring som ska lösa en skoluppgift. Och sen också att man kan samverka på olika sätt genom att man delar på olika resurser, webbresurser då, som auktoriteter. Och jag återkommer till det lite senare då. Men om man väldigt kort och enkelt ska försöka beskriva det här med länkat och när det är semantiskt länkat eller inte då. Det är ju att normalt sett när man pratar om relationer i en databas eller man länkar ihop saker och ting då, så är det utifrån min profession då, att man har till exempel en gravhög och så säger man till att den här bilden är länkad till den här gravhögen. Vi har skrivit en artikel på Wikipedia som är länkad till den. Men de här länkarna, de beskriver inte på vilket sätt de här olika sakerna hänger ihop då. Skillnaden då när man använder tekniker och metoder för semantisk webb då, det är att man beskriver på vilket sätt saker och ting hänger ihop då. Som i det här fallet då har vi en bild och tar det som ett exempel då som beskriver länken då, att den bilden avbildar gravhögen eller beskriver gravhögen då. Så att på det här sättet då så kan man få en mening i de här relationerna mellan olika objekt på den semantiska webben. Om vi ska titta då på lite exempeldata då, som även ni kan titta på live sen. Jag ska peka ut en länk då. Det är att i princip att man länkar ihop då enligt formen ett subjekt, ett verb som binder ihop det här med ett objekt då. Så det är liksom själva grundelementet kan man säga i länkad data. I det här fallet då så ser vi uppenbarligen att Gustav II Adolf då använder det här tornerschabraket som är något sorts hästskynke tror jag. Och det där uttrycks då av maskinerna på det här sättet då, att vart och ett av de här objekten, de här elementen då, de har sin egen adress på webben. Och den här adressen är dessutom beständig, alltså den är i princip för evigt, så att den är hållbar och kan återanvändas på lite olika sätt då. Så att här har var och en av de här objekten sin egen adress på webben. Även själva länken har en adress. Och när man pratar om det här då, så kan man säga att man huvudsakligen kan länka till två olika saker. Dels kan man länka då till objekten som finns i databaserna. Vi inom kulturarvet har ju väldigt mycket dokument, föremål, bibliotekens bibliografiska poster och så vidare och så vidare. Så det är ju de unika delarna. Så finns det ju också begrepp och koncept som är mer generella som man kan dela på. Och det kallas då för auktoriteter. Och de här listorna som då är generella, som i princip alla objekt kan länkas till på ett eller annat sätt, för att beskriva objekten, det avser det som är listat där nere då, som
tid, olika eror eller årtal eller barocken eller renässansen eller andra så här tidsbegrepp. Platser är ju ganska naturligt att kunna koppla ihop föremål till olika platser och vad de hade för, om de tillverkades där eller deponerades där eller vad de kan ha, eller använts där till exempel. Sen är det olika aktörer som kan vara personer eller det kan vara företag eller organisationer då, som är ofta sådana som skapar eller använder eller på olika sätt har en relation till olika objekt. Och sen har vi händelser, till exempel slaget vid Lützen eller en kröning eller vad det nu kan vara. Vi har jobbat då, vi försöker dels då jobba lite mer långsiktigt och utveckla det här, en infrastruktur för det här, men vi jobbar också med att pröva lite grann hur man kan visa det här då, inte bara bygga själva infrastrukturen. Så vi har byggt en e-tjänst som heter Kringla. Den finns på kringla.nu då, och den kan ni gå in och titta lite i. Jag ska peka på några exempel sen. Men den Kringla då, det är liksom en e-tjänst som är helt tom på egen information, utan den utnyttjar ett index som heter K-samsök. Och i K-samsök så har vi aggregerat ihop information ifrån 60 olika svenska institutioner. Det är ungefär 5 miljoner objekt idag då. Men söker även i Europeana som är den samnordiska motsvarigheten då. Och där finns det ju, ja, som ni ser, 29 miljoner objekt från 2 500 institutioner. Så det är ganska naturligt att det ju finns väldigt mycket information då. Och i den här massan av information så uppstår det ju problem att det är så fantastiskt mycket att det är svårt att hitta det man behöver. Och en av idéerna med länkade data är att man ska kunna länka ihop det så att man lättare får mer konsekventa sökträffar och kan jobba materialet lite mer utvecklat då. Men Kringla stödjer ju också att användarna kan hjälpa till att länka ihop saker och ting och tillföra egen information till det här då. Det är något som vi utvecklar med löpande. Nu ser jag att Axel Pettersson skriver någonting att det hackar där. Jag vet inte om Bengt, är det några fler som har samma problem? Funkar bra för Chris? Jag tror att det kan hacka ibland och det beror väldigt mycket på den uppkoppling man själv sitter på. Har man problem och har möjlighet att sitta med en fast uppkoppling så blir det stabilare. Så. Jag fortsätter, Axel. Jag får dra det för dig när vi träffas nästa gång. Jag har inte problem. Som sagt, vi använder eller jobbar också för att plocka fram stöd och för att användare kan bidra till det, även med att skapa länkar då mellan olika objekt. Och som sagt, det finns inte så många sajter idag eller länkad data som man kan öppet jobba och visa då. Så för oss är det också ett sätt att försöka klura på hur man kan visa och presentera länkad data. Det är inte alltid helt givet då. Så att vi har det som Kringla som en plattform för att förstå lite interaktionen med användarna då. Om man ska rita ut det på en bild som beskriver då K-samsök som jag nämnde då, så är ju K-samsök en aggregator för information och också en nod där vi kan länka till andra webbresurser då. Till exempel Wikipedia och Wikimedia är ju två viktiga källor som kan användas då för att länka upp och berika informationen i kulturarvsinstitutionernas databaser. Och sen har vi ju en koppling, jag håller på att jobba med en koppling just nu då till Libris, så vi kan länka in bibliografiska poster men även nå det material som finns i Libris som länkar vidare ner till själva datat, alltså den fulldigitaliserade posten då. Men om jag ska beskriva strukturen i den här bilden då, så längst ner så ser ni att det är några burkar då, det representerar i princip en kulturarvsaktör och deras databaser och den informationen i K-samsök, ansvaret för den, det sköter var och en av informationsförvaltarna då. K-samsök går egentligen bara och hämtar upp metadata ifrån de här databaserna och sen länkar till objekten i databaserna då. Och sen gör K-samsök saker och ting, strukturerar data så det ser ut som att det är en enda databas alltihopa. Och hela affärsmodellen är då att man ska öppna upp den här databas
informationen då i, att man kan bygga applikationer på den här databasinformationen då. Och inte då bara institutionerna själva då, utan att ja, i princip vem som helst kan ta och länka upp eller skapa applikationer på datat då. Och här är några av de här exemplen då. Och här i mitten då, kringla. Jag tänkte jag skulle ta och visa ett exempel på länka data i kringla. Hur det här kan se ut liksom för en lite rå version, men ändå länka data. Jag tänkte utgå från en person som heter Gustav Andro Alof, som jag tror en del av er stötte på er, åtminstone i skolan, om ni inte sov den lektionen. Men vi tar det som ett bra exempel, för det är data som kommer ifrån Livrustkammaren och som har jobbat väldigt mycket med att länka sina föremål och objekt till olika resurser, då, auktoritetsposter. Och söker man efter personen Gustav Andro Alof, så ser det ut så här. Jag hoppas det syns någorlunda. Annars får ni gå in efteråt och på den här länken i presentationen. Men den här lilla presentationen, och det gäller då personen Gustav II Adolf. Det är alltså inte tavlan det avser, utan själva personen. Så den informationen då som finns där nere, den beskriver just personen Gustav II Adolf, hans biografi då. Själva bilden är dock däremot hämtad ifrån Wikimedia. Så den är inlänkad därifrån. Och här är det länkat då till en artikel om Gustav II Adolf i Wikipedia. Och här finns bilden också då. En referens till bilden i Wikimedia. Men det som kanske är lite mer intressant är det som finns i den här delen då, i den högra delen. Där det står länkade data. Och där presenteras då olika föremål och händelser som är förknippade då med Gustav II Adolf. Där gör sig allra bäst, som sagt, att köra live. Men högst upp här så finns det ett föremål som det står att det är ett ryggharnesk. Så det är en del av en rustning då. Och det står här ovanför att den var brukad eller använd av Gustav II Adolf. Så här finns den här beskrivande länken mellan de här två olika objekten. Det här läser maskinerna då, så att det är ingenting som någon har suttit och gjort handgripligen när man skapar den här sidan då. Lite längre ner då så finns även så här andra mer biografiska uppgifter som är kopplade till olika händelser som är förknippade med Gustav II Adolf. Och här står det var närvarande vid. Och här står det att han var närvarande vid sin egen begravning. Det är väldigt bra. Men det knyter an till den här händelsen. Och när ni kör det här live sen, när ni klickar på det, så kommer ni få upp den här händelsen och titta på vad det är för något som är länkat till den själva händelsen då. Och så vidare. Så det här är ett exempel på hur väldigt väl länkade och väl beskrivna relationer, då, semantiskt beskrivna relationer, kan presenteras fortsatt som ett ganska, på ett ganska rått sätt då. Det här kringlar är ju uppenbarligen mashup då, och den hämtar ju data från olika källor då. Och det är väl också ett sätt som vi tänker oss att mer och mer av de här utvecklingen av olika applikationer, att de allt mer kommer hämta information från olika håll istället för att vi som en aktör själva bygger upp den här informationen. Vi håller på att utveckla vidare nu på Kringla, och just nu då så håller vi på att integrera så att man kan länka både till Libris och till Europeana. Vi har också byggt in funktioner så att applikationen, eller rättare sagt KSAM-sök, går och hämtar länkar ifrån Wikipedia och Wikimedia och tar in det här i de fall där det finns en länk mellan ett objekt i Wikimedia eller en artikel i Wikipedia som relaterar till någon av de data som finns i KSAM-sök då. Så det skapas automatiskt länkar då som automatiskt visas sen i Kringla.
Som sagt, vi jobbar nu på att få in Libris och kan länka upp emot Libris poster och även mot Europeana då. Så att det innebär att vi kan skapa semantiska länkar då mot i princip vad som finns där ute i Europa då. Och det finns ju hur mycket som helst då som är fullt relevant till det data som finns i KSAM-sök. Det vill säga fullt relevant för det data som finns på svenska kulturarvsinstitutioner. Så det är väl det steget att göra, och vi kommer även titta lite mer på hur vi kan utveckla gränssnittet då för att göra det lite mer pedagogiskt och kanske börja stötta lite mer avancerad, ställa mer avancerade semantiska frågor mot den här databasen då. Det krävs några små insatser där då som vi jobbar på. Jag har tagit ett annat exempel med arkeolog då, så tyckte jag det kunde vara lämpligt. Och vi förvarar ju information då från 800 000 fornlämningsplatser runt om i Sverige. Och det här är en av de här platserna. I våra system är det väldigt, väldigt sparsmakad information om den här platsen då. Den heter boplats och sen är väldigt torra uppgifter om det. Men, ska hoppa fram där ja. Ni känner igen modellen här då. Om vi tar geodatat här, den är hämtad ifrån det modersystemet, Fornkök eller FMI-systemet. Bilden här har jag laddat upp på Wikimedia Commons och länkat den då emot den här platsens ID då. Och sen har jag gått in och skrivit en artikel om den här utgrävningen. Jag var projektledare för och hade ett forskningsprojekt här då, så jag har skrivit en artikel. Så nu har då den här ganska torra, ganska kortfattat beskrivna boplatsen fått en liten story kring faktabaserad berättelse om vad den är för någonting och de tolkningarna som är gjort. Sen i KSAM-sök har vi även skördat upp metadata och länkar till Fornvännen som är en arkeologisk tidskrift där jag har skrivit några artiklar i den här. Då. Så jag har länkat de artiklarna som handlar om den här platsen då in här då. Plus här nere så finns det ytterligare fotografier som jag själv har laddat upp då och som kommer från utgrävningen av den här platsen då. Så tillsammans här då så har vi skapat en liten, vad ska jag kalla för, en hemsida då, en dynamiskt uppbyggd hemsida om den här platsen då genom att olika källor har använts. Och anledningen till att det går att göra det är just att vi har varit noga med hur man jobbar med länkar. Alltså vi har ofta tittat väldigt mycket på objektens beskrivning, alltså objektens metadata och så. Men vi ser ju mer och mer hur pass mycket viktigare länkarna blir. Alltså det skapas en enormt stora mervärden i att de här länkarna finns. En person som här ska för 2 år sedan ska gå in och ta reda på information om den här boplatsen. Slöingeboplatsen heter den, ligger i Halland utanför Falkenberg. De har fått ägna ganska lång tid åt att försöka hitta de här olika källorna runt om på många olika institutioner och själv sammanställa det här då. Men genom att man kan skapa länkarna så drar man med sig den här kunskapen om man så vill om de olika källorna och kan återanvända det här också. Ja, det är bra. Ni diskuterar här med källkritik. Det brukar alltid dyka upp. Vi kan kanske ta upp det lite senare. Jag fortsätter här en sväng till. Så om vi ska summera det här lite grann då, alltså vad vi jobbar med och delvis har uppnått då, det är att kringla då som tidsskåp ner mot data till KSAM-sök då möjliggör att olika institutioners information kan visas tillsammans. Och det här är ju professionellt skapad information och kvalitetssäkrat där den har skapats då, om det är på Kungliga biblioteket eller om det är på Västmanlands länsmuseum eller vad det nu är någonstans då. Kringla klarar av att länka då ihop informationen semantiskt. Det finns ett verktyg för det. Det kan ni gå in och pröva. Ni kan logga in med Facebook eller Twitter eller skapa ett konto. Testa det sen. Och de här länkarna då, de sparas ju ner då i en UGC-hub som jag kallar för. Alltså en liten databas som lagrar de här länkarna. Det vill säga objektet, länken till nästa objekt då.
Det där innebär ju då, som jag har visat här, att användarna får ju liksom paket i presentationsskiktet då, som består av objekt och en beskrivning av hur de här olika objekten hänger ihop då. Och som sagt var, i takt med att det blir mer och mer information ute på webben rent kvantitativt, men även att källorna blir fler och fler, alltså hemsidan eller platserna man kan söka efter information blir fler och fler, så utmanas ju den här möjligheten att ens information blir hittad och överhuvudtaget använd då. Och ofta utgår man ifrån, när man bygger webbar, att man gärna vill lyfta fram sin egen institution då. Men det där ställer till problem för användarna som inte i många fall ens känner till institutionens existens då. Så det här är en av de här mindset-frågorna som har bäring på tanken om den digitala allmänningen då. Att det blir svårt att finnas på webben med sin information om man inte på något sätt kan länka den till annan information och exponera den på många olika sätt då. Så att om man ska jobba med linked open data eller öppna länkade data då, LOD, så några av de här viktigaste sakerna som vi har sett som man behöver jobba med, det är att först och främst att se bortanför den egna webbplatsen eller se bortanför den egna institutionen och ha en förståelse för att den informationen som man själv förvaltar, att den kan relateras och bör relateras till andra källor. Det är på något sätt att släppa lite grann av den här idén om att man bygger en hemsida som löser allt för alla. Och det är ibland en liten utmaning då, men jag tror att när det kommer till att handla om digital verklighet så finns det nog inte så många alternativ till det. Och sen så klart så långt som möjligt använda standarder för semantisk webb då. Det finns ett antal olika standards. Jag är ingen tekniker på det sättet, men det finns ett antal förkortningar man kan lära sig eller prata med de människorna som jobbar med semantisk webb då. Jag tar inte upp det här. Sen är det väldigt viktigt då att den här informationen, framförallt metadatat, att den släpps helt fri då. Man kan använda licensen Creative Commons Zero, CC0, som innebär att man friskriver sig rätten av att utöva en sorts upphovsrätt över en databas då. Men man kan även jobba med att objekten i sig då, alltså fulldigitaliserade objekten, att även de kan släppas fria så att människor kan på olika sätt bearbeta dem och jobba vidare med dem. Som sagt då, jag tror att om man ska ge något råd när man jobbar med webb och jobbar med webbutveckling eller kommunikation eller på olika sätt, oavsett målgrupp då, och som informationsförvaltare, så tror jag man behöver jobba mycket mer och tänka mycket mer i länkar, alltså att information är alltid relaterad till en annan information. De är inte isolerade objekt. Vi som experter kan ju ofta, vi har mycket förkunskaper och förförståelse kring information. Men ofta är det ändå inskränkt till att det bara är vi som kan det och att vi dessutom är väldigt bra på vår egen information då. Men vi har sämre koll på hur det är på utsidan. Vilket innebär att de på utsidan har väldigt dålig koll på hur information hänger ihop då. Så att, som sagt, glöm inte de semantiska länkarna. Det tror jag är viktigt. Vad säger du, Bengt? Jag tror inte jag har några fler bilder där. Så att jag stoppar där. Bra. Tack så jättemycket. Det här är ju jätteintressant och berör kanske mer än vad man tror, åtminstone man jobbar som jag i en stor organisation där man sitter på en massa data på olika sätt. Vi kan väl börja direkt med en del av de frågor som dök upp. Anita Bergvik frågar vilket språk länkas, nu så har jag gömt den här, sent hela frågan. Ja, men jag har frågan här. Återigen standards då, så att de här olika verben som binder ihop objekten, det är ju standardiserat då, så att alltså själva länken i sig har en URI eller en adress, och då pekar man på det verbet eller den sättet man länkar ihop saker och ting på ett annat ställe, och det är
mångspråkigt, så kan man säga. Så att teoretiskt sett innebär att om man sätter ihop sådana här termlistor då, som är internationella, så kan man teoretiskt sett skicka in en fråga på engelska in mot KSAM-sök och få ett svar som uttrycks på svenska. Om vi tar exemplet ett röse som heter cairn på engelska, tror jag. Och man kan ställa en fråga som gäller cairns, som då översätter de här termlistorna till röse, så kan man få tillbaka ett svar då. Så att det hanteras mångspråkighet då. Och det görs redan nu? Alltså, eller är det någonting som man kan göra, eller är det så? Alltså, om vi tittar på RDF-en eller XML-en, eller alltså de filerna som genereras eller som skapas och ritas upp på skärmen då, så är de helt och hållet på engelska då, så att används heter use till exempel och så vidare. Eller? Mm. Så att det är engelska i grund och botten. Mm. Sen var det, hur går det med källkritiken när länkarna blandas, och sen har ni lite diskuterat där, tror jag. Alltså, jag vet inte, när ni går in och tittar i kringlan, så framgår det där hur länkarna är skapade. En del är skapade automagiskt eller automatiskt då, och de är ju baserade på att det är institutioner då. Men så framgår det då, jag har ju till exempel länkat då i kringla, som inloggad användare i kringla har jag skapat länkar, men det anges då vem som har skapat den här länken. Så att och källkritik, ja, hur går det med den? Ja, alltså det är ju med all information, man måste ju alltid värdera och bedöma olika utsagor, och då tittar man alltid på vem som är avsändaren. Så att jag tror inte det förändras så mycket från hur det är nu. Det som jag sett, det är ju att mycket av den informationen vi har idag har inte alltid den kvaliteten, alltså den professionella informationen har inte alltid den kvaliteten som man skulle kunna önska då. Och påfallande ofta när man lägger ut exponerad information och ber om kvalitetshöjning, så hjälper folk till att göra det, så att det blir bättre. Mm. Så att man skulle kunna vända den här frågan till institutionerna själva. Hur är det med kvaliteten och källkritiken på det som ni exponerar idag då? Men det måste finnas en risk ändå, tänker jag, att alltså det här blir en sida som har en ganska hög kredibilitet i sig, antar jag. Den blir ju så, för den är ju skapad utifrån en officiell organisation. Så. Och när man då genererar automatiskt, hittar länkar, söker efter länkar, finns det inte en risk att man då som åtminstone ovana användare tänker, jo, men det här måste vara hög kvalitet eftersom jag hittar länken på den här sidan. Men i själva verket så är det en sökquery som har hittat länken, och den är inte i sig bedömd på något sätt. Att det är egentligen inte bättre än min egen sökning på Google då, till exempel. Alltså det är två lägen där. Antingen finns inte länken och man hittar det inte. Man nås aldrig av problemet. Eller problemet uppstår aldrig. Det andra är att det är någon med oklar eller okänd bakgrund som har skapat en länk då. Men vi har valt det kring där då, att ange vem det är, alltså ett namn på den personen som har gjort det här. Och är det en kritisk fråga då, den här länken, så kan ju en användare, innan de drar för stora slutsatser, kolla upp det här då. De erfarenheter vi har, och det vi har pratat med andra, jag vet inte om Axel från Wikipedia här vill hoppa in och prata om länkar i Wikipedia som skalar lite mer än vad Kringla gör, är ju att det finns dåliga länkar, men jag har sett professionella som gjort dåliga länkar. Men att det är till ovanligheten, utan tvärtom, det är väldigt bra. Människor vill i regel göra bra. Jag kanske missförstod dig. Men nog är det så också att jag kanske missförstod dig. Nog är det så att det också genereras länkar automatiskt, alltså genom en sökquery, eller är det alltid personer som lägger in länkar? Ja, precis. Exakt. Och det kan man göra genom att mönstermatcha då. Men det är ju, man mönstermatchar mot professionella databaser, till exempel mot Libris. Men då är det ju två, vad ska jag kalla det för, någon sorts kvalitetssäkrade databaser som körs emot varandra och skapar de här länkarna. Men det kommer ju alltid finnas en
liten osäkerhet alltid då, men som sagt, vi har svårt att se att vi på något sätt, vi kan bara visa hur länkarna är skapade och så måste det vara upp till var och en, precis som i övrigt ha ett kritiskt förhållningssätt till saker och ting. Ja, men då är det inte rena Google-sökningar som hamnar som länkar där, utan det är ändå styrda sökningar mot specifika, alltså kvalitetssäkrade databaser, eller kvalitetsbedömda databaser i alla fall. Ja, man kan säga att det är dels det, och sen är det då det som användarna själva skapar i Kringla och faktiskt i Wikimedia och Wikipedia också. För där skapas det ju också länkar. Användarna skapar ju länkar. Men som sagt, om det är någon som gör något misstag eller är illvillig, så kan ju användare också upptäcka och peka på att det är något fel här, och ändra det här istället då. Så att det ja, källkritik kommer alltid behöva hända. Man blandar inte länkarna vitt, utan det viktiga är att ange en referens till vem som har skapat det då. Mm. Och det är så vi alltid gör när vi jobbar med information. Ja, nej, men så är det. Alltså, källkritik är ju en kunskap som vi i allt högre grad måste lära ut och förhålla oss till. Det har vi kanske alltid behövt, men vi har kanske inte riktigt. Nej, precis. Jag tror inte det är någon skillnad när man jobbar med det digitala mot den analoga världen då, utan det är precis samma sak då. Det som är skillnaden är att i den digitala världen är lite lättare att hålla koll på saker och ting, plus att man får in det här sociala perspektivet, så det är lite jobbigt att vara ett troll i det här sammanhanget då. Precis. Ja, så nästa. Alla data som lagras, går de bara att nå via Kringla eller andra länders motsvarande databaser, eller finns det också öppna data möjliga? Ja, precis. Hela idén med KOS-ansök är att den data som finns där ska vidareanvändas fritt av vem som helst. Och det innebär att vi även själva och stimulera andra till att märka upp den här och licensiera upp den här då. Och Riksantikvarieämbetet själva då, vi vill ju att det här ska vara tokfritt. Så att vi släpper det även till exempel för kommersiell användning. Folk kan bygga tjänster som de tar betalt för. Och det finns några exempel på ett par tjänster som använder data som ämbetet förvaltar. Som folk tar lite pengar för. Men de tar ju betalt för e-tjänsten och inte datat. Enligt mitt sätt att se det. Precis. Andra data går Anna och Anita. Ja, förlåt. Kör på. Jag fortsätter att svara på den frågan. Det här datat i KOS-ansök kan nås via europeana.eu som är en sam-europeisk sökportal då. Och det nås, jag tror det är kanske 8-10 olika institutioners söksidor då. Så det är flera som har byggt applikationer ovanpå KOS-ansök då. Och som påminner om Kringla då, i någon mening. Då. Anita, Anna och Axel håller på att diskutera lite källkritik och Wikipedia och så vidare. Och det är väl, ja, men det är väl kanske så, om ni läser det, liksom, det är väl kanske så man måste förhålla sig till det, att det är Wikipedia, ja, det en författare skriver, det är inte så mycket värt, men det granskas ju hela tiden av nya skribenter. Problemen blir väl om det är en väldigt, väldigt liten fråga som det är bara en person som går in och skriver om. Jag vet inte hur man förhåller sig Wikipedia till för det finns väl en begränsning för vad som får läggas in där också överhuvudtaget. Ja, precis. Ja, just det. Det kanske Axel eller André bättre på. Jag går tillbaka till Anita. Så här, vem kollar att Wikipedia skriver rätt om ett röse? Ja, det gör ju alla som jobbar med den artikeln, tänker jag då. Vi resonerar även internt lite grann om hur vi ska jobba med Wikipedia. Men utgångspunkten är ju att generellt sett så gör folk inte fel, utan de gör rätt. Möjligtvis är att beskrivningen kan vara inkomplett eller inaktuell då. Men när vi talar om vi just har kulturarv som exempel, så är det väldigt svårt att säga att det
vad som är rätt och fel. Mm. Kontexten, definition av ett röse då, det skulle vi kunna hjälpa eller skriva och hålla en sån artiklar tillsammans med folk ute i branschen som jobbar, alltså professionella eller arkeologer, se till att det skapar information om det. Men vi har svårt att se att det skulle finnas några stora problem med några kritiska lägen i att länka ihop det på det sättet. Och återigen, det är upp till användaren och den användningssituation då att avgöra vad, vilken typ av information man behöver. Och det är precis som idag. Mm. Mm. Ja, precis. Det skulle vara, alltså, röse kanske inte så kontroversiellt, men låt säga att du har en kontroversiell person som det faktiskt skiljer väldigt mycket om beskrivningen av. Att det då är svårare att hantera det på något sätt. Å andra sidan så, ja, jag vet inte hur Nationalencyklopedin klarar det heller riktigt. Nej, precis. Och det tillhör väl liksom att olika saker omtolkas och omvärderas, och det finns olika synsätt på saker och ting, och kunskap utvecklas och så kommer alltid finnas en debatt kring och en diskussion och kring de här frågorna. Och som sagt, vad det är något man alltid måste förhålla sig till i alla lägen, liksom, oavsett vem man är och när man behöver hämta information för någon sorts kunskapsprocess någonstans då. Det måste man alltid värdera. Det här gör, jag höll på att säga, varken till eller från då, tror jag. Mm, nej, precis. Jag har en liten fundering. Ja. Mm. Jag har en liten fundering. När du skapar automatiska alltså semantiska länkar, så innebär det ju ändå att du måste, alltså Gustav den andra Adolf är ju rätt unik, så det är relativt lätt att söka. Men låt säga att det hade varit Anders Svensson som hade varit den här personen som du skulle hitta och länka till. Alltså, är det möjligt att skapa den här typen av länkning till allt? Om du inte går in och hittar, gör det manuellt liksom. Ja, alltså det var någon som nämnde en väldigt bra idé. Man skulle ta alla de här släktforskarträden som finns. De går ju att sätta ihop. Så att man skulle faktiskt kunna, vad heter det, Gedcom heter det formatet. Ja, tror jag. Och man skulle faktiskt kunna bygga en auktoritet över alla avlidna svenskar. Och de är ju olika tydliga identiteter. Alltså, där kan man faktiskt hålla isär Anders Svensson från en annan Anders Svensson, från en tredje Anders Svensson. Och koppla då biografiska uppgifter till den här personen när födde och dödde. Och det där skulle vara ganska intressant för att även koppla länkar till var de föddes någonstans, var de jobbade någonstans, var de bodde. Alltså det som släktforskare gör idag och presenterar på nätet. Men sätt ihop det där och sen gör så att varje sån här person får sin webbadress. Då skulle man faktiskt kunna länka upp och koppla ihop den här informationen till de här föremålen som man tog från hans Torpstuga och som nu finns i Tomtebrölet hembygdsföreningsstuga då. Så att det är möjligt. Om man vill göra det så går det att göra det. Ja, lite arbete kvar att göra alltså, med andra ord. Ja, men vi har ju så här motto på MB, det är att tänka i tid liksom, och mycket av det som vi gör idag liksom, det för 10-20 år sedan eller totalt sett i samhället var ju fullständigt omöjlighet liksom. Men det där kommer att hända, tror jag. Mm. Det kommer gå fortare än vi någonsin törs gissa idag. Mm. Anita frågar, vad bedömer ni att det har kostat att bygga upp KSAM? Ja. KSAM-sök. Jag tror själva webbservicen, jag tror totalt att den kostar ungefär 4,5 miljoner utspritt på 3 år i ren utvecklingskostnad. Och sen är det en del förvaltning varje år då. Så att det var väl ungefär det kostade. Och en stor del av det gick ju åt till att bygga upp protokollet och samordna sig då med ganska många externa aktörer. Ni
statliga museet. Ni får ursäkta, jag glömde sätta i batteri till min dator. Jag måste kravla in och fixa det, annars bryts hela mötet. Så. Så. Nu så. Ja, det är det. Ja, shoot. Jag tror Patrik har skrivit. Ja, just det. Ja. Ja, precis. Detta är livesändning, precis. Just det. Man får ha en liten lista med vad man måste göra innan mötena. Och det missar jag den här gången. Ja, Creative Commons är någonting som vi har diskuterat lite granna inom, bland annat med Lars tidigare, men även i ett annat sammanhang på SSMV. Och jag hoppas att vi kommer tillbaka till det under hösten här. Kanske vi får hjälp av Axel i det. Det nämnde vi lite granna förra året. Och det här är ytterligare ett exempel på att det handlar inte bara om hur jag illustrerar mina artiklar i bloggen, att jag får tillgång till bilder, utan det finns att det är ett större värde på att vi släpper data fritt, släpper kreativt material fritt i den mån det går. Jag vet inte hur det är i USA, är det väl så att du har alltså det som är finansierat med skattemedel ska vara fritt. Gäller det även databaser, data på det här viset? Ja, jag kan inte detaljer, men i princip är det så att de har ju det begreppet public domain. Och det som är skapat av gemensamma medel, att det är gemensam egendom. Så att det inte är myndighet eller en museum eller bibliotek kan hävda att nej, men det är vår egendom. Och det är kanske den mest centrala mindsetmässiga frågan just nu då, det är att institutionerna måste fundera lite grann kring det här och hur man ska förhålla sig till informationen då. Och för det som vi har bestämt här på Riksantikvarieämbetet är att vi ser det som att den här informationen förvaltar vi. Vi äger den inte. Och det ingår i kärnuppdraget att se till att den informationen används ute i samhället så mycket som möjligt för att stötta olika kunskapsprocesser och handläggning och skolarbete och forskning eller vad det nu är för någonting. Och det bästa sättet att göra det på är att öppet licensiera den och se till att det är urenkelt och gå och hämta rå information då, inte paketera information. Och det vill jag ansluta lite till det Susanne Leval tar upp här då. Ett råd till oss som står i startgruppen att bygga en kulturarvsportal för Västmanland. Jag skulle satsa väldigt mycket på att jobba med infrastrukturen hellre att bygga väldigt mycket utsida. Jag vet att uppdragsgivarna vill gärna se fina saker på webben, bra hemsidor, bra sök, fina bilder och snyggt gränssnitt och sådär. Men jag tror på sikt det som är hållbart är att försöka jobba med att se till att den informationen man förvaltar, att det är bra kvalitet på den, att den kommer in i moderna system och sen att man jobbar mer och mer standardiserat då. Och det finns idag inom bland annat KSAM-sökskretsen en ganska stark community som har tagit gemensamma steg emot det här som jag pratar om, att dels öppna upp datan och dels att jobba med länkad data. Så att institutionerna tror jag mer och mer ska förskjuta sitt fokus till att branda egna institutionen och sin egen samling då, till att kanske mer tänka termer att jobba för att metadata och länkade data finns på i någon sorts kultur, digitalt kulturarvsanvändning då. Det är väl ett lite lagom fluffigt spår, men man ska lyfta in det i det strategiska arbetet i vart fall. Det kommer ta tid. Betyder det att ja, kör. Har ni, alltså just inom kulturarvssektorn då, är det så att det finns ett samarbete, det vill säga att alltså, man behöver inte uppfinna hjulet om igen, utan ni samarbetar mellan olika nivåer och olika organisationer runt det här? Ja, precis. Alltså det jobbas lite mer formellt och lite mindre formellt. Då. Det mesta är lite mindre formellt då, i och med att det är en förhållandevis splittrad sektor. Då. Men om vi tittar på länkad data och aggregerad information, alltså KSAM-sök. Så KSAM-sök i sig då, som ett regeringsuppdrag som Riksantikvarieämbetet har, där finns
framförallt de statliga museerna och de stora museisystemen finns representerade. Och där har vi en dialog och diskussion kring de här frågorna och försöker liksom sätta en agenda. Men det finns ingen styrning eller så i det, utan varje institution gör som man själv vill utifrån egna förutsättningar och så. Mm. Och den andra är det samarbete som vi har då med de andra större kulturarvsspelarna, framförallt Kungliga biblioteket som är väldigt duktiga och vassa på semantisk webb och länkad data. Då. Det är väl en av de viktigaste inom offentligheten, utvecklingsmiljön och på Kungliga biblioteket. Mm. Och sen med Riksarkivet också såklart. Mm. Peter Karlsson påpekar här att man behöver inte bygga stora databaser för att arbeta på öppen data. Det räcker med att lägga ut enkla Excel-filer typ och så vidare. Ja, och det är klart alltså att det är ju tillgängligheten som är viktig och möjligheten att återanvända och återutnyttja det på något sätt. Ja, precis. Och det är frågan där med aktualitet och hur öppna standard och öppna format. Och det finns ju lite graderingen där, men Peter har ju helt rätt här. Alltså, det är hellre bättre att lägga ut en Excel-fil än en CSV-fil än att inte göra det alls. Mm. Så. Ja, men precis. Digisam och RAÄ. Digisam är ju den sekretariatet som ska jobba med just samordningsfrågor kring digital information inom kulturarvet. Och där ingår Riksantikvarieämbetet, KB, Kungliga biblioteket och Riksarkivet och representanter för de statliga museerna då, sitter med en styrgrupp för Digisam. Och Digisam har olika aktiviteter kring det här också då. De har ju mer samordnare och ska ju ta fram riktlinjer för att ensa i det här då. Så att vi samarbetar och deltar där och faktiskt en av ingår i styrgruppen då, så är det. Ja just det, Axel pekade på Wikipedia-artikeln. Det finns fler öppna data, kan man titta på, länkad data. Står det ganska väl beskrivet vad det här handlar om. Ja, Linnea Björk, ja. Som skriver här, kan man verkligen tala om öppna data om man lägger ut det i stängda filformat som XLS? Ja, jag tror att det är enskärnigt på Tim Berners-Lees lista där. Alternativet är att inte göra det alls då. Men om man ska börja någonstans kanske är bättre att börja med Excel-filer. Så kan man välja CSV, vad heter det? Common Separated Value, vad heter det? Alltså mer öppna format på sikt. Ja, precis. Precis. Ja, det går just bara ner från en Excel-fil. Så att, och sen Nymagnum pekar ju på betydelsen av aktualitet och uppdatering, och det är förstås så att en gammal Excel-fil som har legat länge har kanske ett lägre värde och man har svårt att bedöma kvaliteten på som finns där. Men det gäller ju förvisso en mer avancerad databas också, om man inte vet hur den uppdateras och hur man liksom hur den hanteras liksom. Ja, det är viktigt att datan är bra beskriven. Datan är bra beskriven än formatet, precis. Det är trots allt det som är det väsentliga. Förlåt, det är en bra aspekt det här på också vad öppna data är. För jag har sett det nu i några tillfällen att man ibland försöker omdefiniera det här. Då, och en öppenhet för 10 år sedan, det var att man la ut lite hårdkodad information på en hemsida. Men öppet är ju inte, betyder något annat idag också. Och att man även lägger an olika saker i det då. Men jag tror man kan använda den här Tim Berners-Lee. Är det någon av er som kan lägga ut en länk på det, till den? Ja, jag gör gärna det. Ja, som beskriver olika nivåer på det här då. Och det är en sorts, man kan använda det lite grann som och se det som en strategisk utvecklingsväg eller något sånt där då. Som hjälp då för hur man ska jobba med information. Vad tycker ni om det kan som en öppen fråga till er allihopa liksom, att det data å ena sidan, och det kan vi kanske komma överens om vi sitter här, att det är viktigt att data görs tillgängligt, men om man tittar på myndigheternas ansvar att stimulera användningen av det, finns det en sån också? Min egen myndighet ordnar ju såna hackathon kring miljödata för ett halvår sedan eller något sånt där. Är det en bra väg att gå att faktiskt på något sätt
gå något längre än att bara göra det tillgängligt, utan också faktiskt hitta sätt att stimulera användningen. De flesta myndigheterna har väl någon form av uppdrag att uppfylla politikens krav på att den information som finns, att den på olika sätt ska kunna användas näringsmässigt också då. Så det har ju vi också. Och vi har också varit med och anordnat hackathons. Och det är ju ett sätt att göra det på. Vi har även närmat oss lite mer API-rörelsen, om jag nu får kalla det för det då, och försöka bättre förstå lite grann hur utvecklarna tänker och vad de vill ha för någonting. Alltså API, eller utvecklare, blir ju en allt viktigare målgrupp för institutionerna. Det är inte längre 12 eller 56 klassare eller pensionärer eller något sånt där, utan det är utvecklare som en specifik målgrupp, och de där kanske inte alltid kan så bra. Men vi har väl ganska bra positiva erfarenheter att jobba med hackathon, men jag tror inte det räcker där, utan det måste till mer saker, mer aktiviteter och mer aktivt arbete ifrån informationsförvaltarna. Att det är deras förbannade plikt också att se till att det här används liksom. Bara för man lägger upp till KOS-ansökan någon annanstans behöver det inte betyda att det händer någonting. Nej, precis. Ja, bra. Har vi fler frågor? Vi börjar närma oss. Vi har väl några få minuter kvar om det är någon som har fler frågor som ni vill ta upp till Lars, eller om öppen data generellt förstås, det också. Jag skulle nämna det också att jobbar man lite grann med så här öppna gränssnitt, öppna data och på sikt även mer länkade data. Det går att göra fantastiskt spännande saker tillsammans med olika aktörer och skapa värden som ligger långt, långt utanför den egna informationen liksom. Alltså lite ett plus ett blir tre. Det är ett mindset. En mindsetfråga det där att släppa lite den egna samlingen, den egna institutionen, den egna hemsidan liksom, och tänka lite bredare då. Jag brukar använda exemplet Gotland eftersom jag bor här då. Gotlands museums data finns inte med i KOS-ansök, men det finns enormt mycket data om Gotland i KOS-ansök. Därför den finns på en massa andra olika institutioner. Det betyder alltså om Gotlands museum bara bygger data för sin egen, eller bygger en tjänst på sin egen data, så kommer man bara få ett litet utsnitt av det som finns totalt sett. Och det där kan vara nice för institutionen att branda sin egen samling och institution då, men för användarna är det ganska värdelöst. Och vem är det man jobbar för? Sig själv eller för användarna? Precis, nej men visst. Jag har uppfattningen att kulturarvssektorn ligger väldigt långt fram, Riksantikvarieämbetet i spetsen, i det här arbetet. Har du någon känsla för hur andra svenska institutioner funderar de här banorna? Har du någon överblick på det? Nej, jag ska inte säga så jättebra, men det finns ju rörelse, det finns människor i olika miljöer, inte bara inom kulturarvet, som är enormt intresserade och extremt drivna också. Men i och med att det inte finns så mycket data så är det också svårt att driva det, även kommersiellt också. Det finns ingen stålare i det heller. Men det pågår en rörelse. Och jag tror att det går i den här riktningen. Sen är det ju liksom bakom Facebook och bakom Google, vilka är det mer? Wikidata inom Wikimedia-sfären. Alltså de är ju inne på länkade data idag. De stora drakarna. Det finns bakom där, de resonemangen. Jag vet inte om André eller Axel vill hoppa in här, alltså trenden är väldigt tydlig att webben är så grymt full med information liksom, så att på något sätt måste man använda de modeller och standarder som finns för att se till att den här informationen blir mer sökbar och utforskningsbar än vad den är idag. Som jag uppfattar så Google har nått världsände, utan måste få in en bättre sätt att hantera informationen på i sina algoritmer. Här skriver André Costa också att fritt licensierad Excel-fil är 2 av 5 stjärnor då. Så om man lägger ut en Excel-fil då, så har man 3 steg till att göra då.
Just det, SMHI Ja. jobbar med öppna Jobbar data. med, ja, det gör de. Alltså är det väderdata? Är det det som väderapparna bygger på eller? Ja, okej. Precis. Just det, just det. Vad heter det, norska, nu ska vi se, danska, var det danska lantmäteriet som släppte data häromdagen? Så att Ja, okej. det händer saker och ting även kring geografisk information då, eller kartedata. Jag ser att Så det tror Patrik jag kommer skriver att här. bli det Patrik är stora från lyftet när Skattemyndigheten. politiken bestämmer sig Vad för att. säger... Ja. Precis. Patrik Lindmark som är från Skatteverket. Har ni det? Vi ser som dyker upp här. Men vi börjar närma oss slut och jag gissar att vi behöver inte stänga ner det. Ni kan fortsätta att prata, men vi ska ändå göra någon form av avslut här. Klockan är 12:30 och då ska vi sluta så att ni kan gå vidare till andra aktiviteter. Skatteverket har öppen data, precis. Just det. Jättestort tack Lars. Alltid intressant att lyssna på dig. Och jag vet att vi bara har, ja, jag vet att vi bara skrapar på ytan än så länge. Vi hade en diskussion när Lars sa redan förra terminen att han kunde prata den här terminen. Så att vi fick börja med att se, men vad ska han prata om? För det fanns ju flera alternativ. Så att du kanske dyker upp igen och fortsätter att berätta om det du vet. Tack alla ni andra deltagare som var här. Nu har vi satt igång hösten. Det är trevligt. Löven finns fortfarande på trädet, så vi har fortfarande ett antal webbinarier att göra. Nästa gång, som är den 6 november, då ska vi tala om sociala intranät. Jag har lyckats till slut få hit Katja från de som säljer hus. Vad heter de? Ah, det står på nästa sida. Vem det är och vad det är. Och det kan bli jätteintressant för de har jobbat med sociala intranät under en period och jag tänker pressa henne på vad var den egentliga nyttan? Har de fått ut vad de ville? Det är mycket buss runt om att bygga upp det och vad man vill, men vad blev resultatet? Det tycker jag är intressant. Så det tar vi hand om en månad ungefär. Och tills dess så får ni leva väl och ha det bra. Nästa sida hittar ni Lars presentation så ni kan ladda ner den. Jag kommer också skicka ut den, eller en länk till den i alla fall, i dokumentationen tillsammans med inspelningen som ni gärna får sprida. Och där kommer jag ta hand om en del av länkarna som är lagt upp här också. Så att ni kan ta hand om dem. Som sagt, tills dess, ha det bra allihopa. Vi hörs och syns.